här är en smart badrumsfunktion. Och den bör man ha hemma. Men jag är inte hemma, utan jag är i en båt. Och det är inte vilken båt som helst. Det här är en Delta 88. Den är 26 meter lång. Den har 3000 hästkrafter motorer. Och den gör 38 knop. Helt fantastiskt. Och jag står nu i the owner's cabin. Jag har fått en pratstund med de två projektledarna. Och jag ska bland annat fråga vad den här båten kostar.